Nu så ska vi vidare till, det är ju söndag. Det är ju riktigt härlig söndag. Det betyder baksöndag, ja, tror jag. Ja, det är baksöndag. Idag så har vi besöket av en riktigt härlig... bakexpert skulle jag vilja säga. Och bra, vi jag henne tänkte så här på någonting helt annat. I hela Sverige bakar. Ja. Nu är det min tur. Mm. Det här med svartpepparn, det är den fräckaste eftersmak du kan tänka dig. Mm. Alldeles nytt, alldeles roligt. Och jag är inte riktigt överens där. Det här var stressigt, alltså. Det var precis på gårdet kan jag säga. De här grodorna ser ju väldigt käcka ut och det är ju tack vare att du har givit dem en mun. Annars är de farsligt fula. Ja. Ja, men det är ju grodor också. Jo, men du, är du stolt över det här? Med veck och grejer här. De ser glada ut, men de är ovanligt fula. Vi är i alla fall jätteglada att ha Birgitta Rasmusson här. Varmt välkommen. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Ja, det är roligt att få vara här också, ska jag säga. Kakor och bullar väntas det idag. I allra högsta grad. Ja. Och det är ju mitt favoritämne och min favorithobby. Det är mitt, småkakorna är överhuvudtaget mitt, ska jag säga, smågodis. Jag vill se, de ligger ju redan färdiga här några, så man antar att du bakar ganska ofta. Hur ofta bakar du kakor? Ja, det är väldigt ofta och det är när anden faller på. För jag kan helt plötsligt känna bara så här, om jag skulle gå ut och göra en deg. De vore väldigt roliga att ha. Men så fort jag börjar min sommarvistelse nere på västkusten, så det första jag gör så bakar jag för kaksgrinen som vi säger, de ska vara fyllda. De Bra. Det är väldigt många grannar och människor runt omkring då som säger så här, ja, vi går ner till Birgitta, hon är kommen och då har hon kakor. Hur många kakor har du? Vilken mängd? Ja, jag skulle nog vilja säga att det kan vara mellan 5 och 7 sorters småkakor som alltid precis, som finns. Som det ska, bra. Men sen kan det vara en liten läcker rulltårta med pepparkakssmak och lite olika roliga fyllningar. Och så bullar förstås. Birgitta, nu måste du hugga in med en gång. Jag vill ju se mästerverket skapas här. Vad är det vi ska göra för någonting? Jo, då tänkte jag så här att först och främst så skulle jag göra några kakor som heter Berta kakor. Mm. Och det är ett recept som faktiskt aldrig har varit publicerat. Kommer från min mammas gamla vaxduksböcker. Mm, jag har premiär. Väldigt stor tradition på det med att hitta där. Och det är en kaka som är naturligtvis på smör och de vanliga ingredienserna. Men själva smaksensationen är kanel och så är det sirap i den också. Och jag underligt, trots att jag sett så hemskt många så har jag aldrig sett de här ute märkligt nog, men de finns säkert i någon gömma. Och då gör man helt enkelt så att man gör degen. Det är väldigt bra för man behöver inte stå och röra eller blanda eller härja och ha sig, utan det enda man gör det är att man rullar små bollar utav degen och man blandar alla ingredienserna på en gång. Så det ska inte vara platta eller någonting utan små bollar. Nu kommer grejen. Vad är det med en kanel, får man fråga det? Sirapen är det som gör det och så vanligt socker. I den. Sen är det smör och mjöl och bikarbonat som man har som jäsmedel. Då. Bra. Och grejen det är att de formas på det här sättet. Och det finns mycket kakor som heter gaffelkakor med russin och saker och grejer. Men just den här med kanel och sirap, det får liksom lite pepparkakskänsla på något sätt. Den har mig veteligt än inte publicerat någonstans. Och bara för att hålla ordning på att man ska få hyggliga mått på den så tycker jag det är väldigt bra att göra som jag gör nu, att jag bakar ut en längd och så skär de i ungefär 2 centimeter bitar. Men när man har gjort gaffeltricket, då är det skjuts in i ugnen, eller? Nu är det skjuts in i ugnen för dem. Det var allt bra. Jaha. Klarar du det här? Ja, men det ska jag nog kunna. Du har en till deg här. Vad är det för någonting? Men förlåt, hur varmt och hur länge? Det handlar om 200 grader och ungefär 10 minuter. Tack. Men man ska vara väldigt noga med att passa temperaturerna idag. För ugnarna är så fruktansvärt olika. Mm. Och det faktum var att när jag skulle grädda här ett prov häromdagen... Det handlar om en halv sekund, den där mobilen, ni vet va? Mm. Och det var det. Och det var på vippen att de skulle bli. Och det är sirapen som gör att det väldigt lätt blir lite brunt, för brunt. Bra, ska vi hinna med minttoppen också? Ja, och det är en fin mördegskaka. Det är vad jag verkligen kallar för de fina mördegskakorna. Och den är både potatismjöl och vetemjöl och smör förstås. Mm. Och sen så är de egentligen inte speciellt märkvärdiga när vi är ute och gör på det här viset. Vi gör återigen en liten rulle. En liten sån där? Jajamensan. Och det blir återigen en liten boll. Kula. Ja. Som det är det. Och jag tycker det är så fantastiskt bra att vi har fått det här med bakplåtspapper. För att på det viset så
kan jag ju bara sen allt eftersom dra hela pappret över på plåten så att jag kan förbereda hur mycket som är. Sen ska vi såklart ner. Nu har den också en liten grej. Ja. Och för det ska vara en liten chokladhistoria i mitten. Och för att göra den lilla plats för den så gör jag trycker ett litet lite. Hål. Och då blir lillfingret alldeles lagom för att jag ska ha den här lilla gropen. Då får vi skjuta ner den där chokladen senare. Och var inte orolig där hemma om du skrivit upp recepten. De kommer såklart ligga på recept nu senare under dagen. Och nu är du skjuts in i ugnen för dem också. Birgitta kommer att visa de här härliga kakorna lite senare. Men vi ska berätta vad som händer senare i programmet också. Tack. Jag är med oss Birgitta också den här morgonen som hjälper oss att baka riktigt goda kakor. Nu har vi kommit till bullbaket. Det är precis vad vi har. Ja. Jag har precis gjort degen till rimbobullar. Det är en alldeles speciellt recept som jag fick när jag gjorde praktik för säkert 60-65 år sedan på ett ställe i Bohuslän. Är det så länge sedan verkligen? Ja, det är faktiskt det. Det tror jag inte på. Men i alla fall så var det väldigt vanligt med, och i mina utbildningar på den husliga sidan och alltihopa där, att man hade två typer av vetebröd. Väldigt långt fram på 50-60-talet. Och det var den lilla fina bullen som man hade när det var finkalas. Det här är ett exempel på den lilla fina bullen till skillnad mot en vanlig kanelbulle då. Rimbobullen. Ja. Och skillnaden är egentligen att det är oerhört mycket smör. Och det betyder att i degen och i fyllningen så är det 275 gram smör. Men istället för, vad brukar det vara? Ja, 100-150. Oj, det mer än dubbelt. Ja, faktiskt. Snyggt. Men det är tecknet på att det här är extra fint i det. Och det som är lätt och behändigt med de här bullarna det är att de är kalljästa. Så jag behöver inte stå med någon degvätska och värma och här jag har mig. Utan jag gör degen med mjölken och jästen och rör ut det och så med smöret och mjölet och så ganska lite socker för det ska vara glasyr ovanpå och då blir det som en fantastisk upplevelse när man äter den här lite lagom sockrade bullen och så den här goda sockerglasyren. Glasyren ska vi faktiskt komma till sen. Men nu undrar vi, hur gör du då för att få till då är det helt enkelt formen? Så att jag häller upp degen direkt, ingen jäsning efter degberedningen och sen kavlar jag ut den och jag tycker det är väldigt behändigt att ta halva och halva degen så har man lite lättare för att handskas med dem. Och sen så tar jag en sporre. Men det får inte bli för tunt då, för då går den sönder. Nej, det får det inte göra, men ungefär en, ja, kanske är det en halv centimeter eller någonting sånt där. Så är det. Jag jobbar ju tyvärr väldigt mycket på känn, men jag måste ju ibland tala om hur det ska vara också. Vi vill lära oss hur du gör. Jajamensan. De här små kompisarna. Och sen, ja, de var oerhört, en liten vind som kommer här. Och sen så skär jag ut rutor. Med lite specialskärverktyg. Jajamensan. Det är en sporre kallar man det här. Mm. Och det var ju mycket vanligt i det gamla folkhushållet att man hade lite pajer och alla möjliga. Och jag tycker det blir så väldigt vackert med den där sporren. Mm. Så är finare än om jag skär med en kniv eller något sånt där. Och så lägger jag då på en liten klickfyllning. Och fyllningen är ganska rikligt tilltagen för det får inte vara snålt heller. Nej. Är det nog mer än då blir det liksom inte. Det är smör, socker och vaniljsocker. Snyggt. Vi kan nästan visa på en så vi får se hur det gör innan. Nu ska jag vika ihop och visa hur man gör. Och det går alltså till på det viset att jag viker ihop de här hörnen. Och jag måste vara ganska sträng där så jag nyper till så att den sen när den jäser att den inte öppnar sig och blir en massa vingar utav den. Och så ner i formen. Och det kallades alltid för att det var den lilla fina bullen. Och därför har jag valt dem lite små formar. Bra. Och sen kör vi den skjuts in i ugnen så lär vi oss glasyren ungefär 10-10. Nu ska den däremot jäsa. Och sen Två timmar. För det var kalljästa. Vi komprimerar det lite grann och sen så in i ugnen. Vi fixar detta. Ja, det är bra. Birgitta återkommer lite senare. Tack för det Linda. Nu har vi tagit oss ner till studion där ugnen finns. För här är första plåten redan instoppad, Birgitta, med bullarna. Eller redan andra plåten. Det är till och med plåten, andra, för att första plåten precis står här och har redan kannat så att den är redo för glasering. Yep. Mm. Och nu ska den strykas över med en lätt sockerglasyr skulle jag vilja kalla den. Ja, för den är så tunn den här. Precis, men det är för att när den kommer på så här så blir den nästan som lite genomskinlig. Och med gräddningsfärgen så gör det att det är nästan som att bullarna blir lite rosa när det här har stelnat till. Så det blir som en hård yta. Ja, precis. Och en riktigt fin bulle som den här bullen ju onekligen var då till det fina kafferepet
så gäller det också att ha ordning på glasyren och få en riktigt, riktigt vacker glasyr. Men hur gör du den tunna glasyren då? Lite mer av vatten. Enkelt? Det är, ja. Bra. Sen har jag faktiskt en liten brasklapp som jag tycker är lite kul. Man kan istället för vatten använda pressad citronsaft. Och då får glasyren lite syrligare. Och det tycker jag är väldigt gott. Fast egentligen är det att förfuska det där grundreceptet. Men jag tycker det är väldigt gott. Men brukar man inte använda sådana här spritspåsar när man gör sånt här? Nej, inte till glasyrer av den här typen. Uh-huh. Det är det inte. Utan det måste vara tjockare. Det är mer oftast krämer som man gör det. Ja, precis. Och likaså chokladen till kakorna som jag gjorde här förut. De skulle man till nöds kunna spritsa om man vill. Men de blir faktiskt också vackrast när man doppar på den smälta chokladen. Ja, precis. Så är det. Men ju tunnare den är, ju omöjligare är det faktiskt att spritsa. När får man äta de här då? Yes. Det är precis vad man får. Man får äta redan nu? Jajamensan. Det ska inte stelna egentligen, eller? Egentligen lite grann, men jag tror nog att det klarar vi säkert. Senare ska vi provsmaka hela kak- och bullbaket för dagen. Buffén som sådan. Mm. Det är riktig konditorikänsla. Mm. Det var en liten fin bulle, va? Ja, verkligen en liten fin bulle. Känner du att det är extra viktigt att bullen blir bra eftersom det var din mammas... Ja, det måste jag faktiskt säga. Att det är det man börjar kalaset med. Precis. Liksom. Den lilla bullen, den måste vara precis perfekt. Men är det när man sitter ner vid bordet eller redan när man välkomnar gästerna så säger man hej, välkommen, här är ett bullfat, varsågod, här är en bulle. Det beror ju på lite grann på hur serveringen går till. Men är det så att vi är ett sittande kafferbord, alltså som det var på kafferep, det var ju till och med placering. Då började man och serverade runt bullen. Och då kom ju bullfatet. Och det var ju väldigt viktigt. Det var ju den första blicken på kafferepets historia och på bakverken som sen följde. Så den blev ju väldigt i centrum. Mm. Och då kunde man ju höra tanterna sen när de kom hem och säga så här att ja, bullarna var ju lite ojämna, tyckte jag nog förstås, men de var väldigt goda. Och här får du 2 tummar upp av oss, de var supergoda. Recepten kommer på vår hemsida senare under dagen.